Patrik Eriksson Olsson. Han är för 0. Kevin Amoneke får god hjälp av Johan Wieland som tappar bollen mitt framför Mattias Eklund. Elfsborg kom tillbaka i mitten av den första halvleken och Daniel Alexanderssons fina vändning ställer Mats Svensson i Landskrona-målet. Men det är Landskrona och den nya mittbacken Pontus Segerström som forcerar in ett segermål i den 62 minuten. Ett Landskrona som spelade rakt och bestämt. Elfsborg får en jättemöjlighet till kvittering, men Daniel Alexanderssons straff räddas av Mats Svensson.